AIK tar emot Södertälje hemma på Hovet, en match där båda lagen kommer med en förlust i bagaget. AIK förlorar med hela 6-1 mot Skellefteå och Södertälje, de åkte på torsk borta mot Linköping. Matchen skulle börja i ett högt tempo innan minuten hinner gå för AIK spela i powerplay. Och det var så här nära att Daniel Rudslett öppnade matchens målskytte, men han träffar stolpen. Några minuter senare var det dags för Södertälje att spela i powerplay. Den här gången skulle gå bättre för Rudslett som snor åt sig pucken och smäller upp den i krysset. 1-0 till AIK med en man mindre på plan. Målet tände till Södertälje och snart skulle deras målkung visa sig. Linus Widell får pucken framför mål och slänger in reduceringen bakom Viktor Fast som är tillbaka i AIK-kassan. Det var Widells 19:e mål den här säsongen. Södertälje inleder den andra perioden i ett rasande tempo och efter knappt en minut kommer ledningsmålet. Linus Widell jobbar fram pucken till Jonas Almtorp som sätter 1-2. I mitten av perioden får AIK powerplay och skapar den här chansen. Rastislav Pavlikovski är nära men Pontus Sjögren är med fint i sidled. Men visst skulle kvitteringen komma. Pucken hittar fram till Oskar Sten som får in den från snäv vinkel. 2-2 som står sig perioden ut. Börjar den andra perioden bra för Södertälje så var det nu AIKs tur. I den tredje perioden får AIK börja i powerplay, en chans de tar vara på bästa sätt. Jonas Living skjuter och Oskar Sten rakar in returen. 3-2. Södertälje flyttar upp spelet för att försöka få en kvittering. Det öppnar upp bakåt så det kommer chanser åt båda håll. Här får Christian Sandberg ett friläge men skjuter utanför. I slutet av matchen tar Södertälje ut målvakten och spelar 6-5. Men närmare än så här kom de aldrig och matchen slutar 3-2 till AIK. Vi frågar tvåmålsskytten Oskar Sten om vad han tycker om matchen. Ja, vi försökte få upp lite mer bättre skridskoåkning och lite mer kämpa andra än vad vi hade sist. Då. Så vi började ju riktigt bra. Sen jobbar vi oss vidare och gör väl en sämre andra men kommer väl tillbaks bra tycker jag.